Nej. Låt mig då fortsätta. Jag har betraktat dig och jag har skådat dig. Jag har undvikit en del oumbärliga detaljer för att bespara mig och dig åtlöjet så som det kommer och så som det ska komma. Men jag har i stora drag varit detaljerad och fri i mitt arbete. Berätta då om barndomen, om kopplingen till liturgierna och anledningen till din härkomsts magi. Får jag avbryta med lite kaffe? Nej. Berätta då om din härkomsts magi. Caesar. Vänligare än så kan ingen se ut. Det är en förställd yta som polerats i år och dagar för att allt ska se ut att vara på sin plats. När ditt anlete låter sig göra och därigenom blickar in i platsen som bestrålats av solens ljus och därigenom återigen låter sig göra synlig för dig i ditt anletes sävliga blick. Du gör som han har gjort och du gör inget annat. Förstår du det? Du gör som du blivit tilldelad ett pris och därigenom ingenting mer. Har du fått det från din urkund eller dina föräldrars vänner? Har du givits eller ärvt eller har du inte kunnat undvika att hamna i ljuset och därmed blivit träffad? Har vingarna trillat av? Har du ramlat? Aj, ner på brunnen? Jag har precis lika mycket anledningar som du. Du ser inte precis ut som jag har tänkt mig. Kan du undvika att hålla pappret så att Anna ser det? Det ser ut som att du har en ingivelse och jag skriver nu på din papptallrik till anteckningsbok att du ska marschera mer när du går. Mer än att du, förstår du hur jag menar nu, går. Ja, jag ska alltså visa dig nu eftersom du i hög egenskap av dig själv då i första hand och sedermera i Bardonnan har satt dig själv i det här. Men först och främst har du blivit lämnad igår och vill få honom tillbaka. Att du nu som jag gör nu marscherar snarare än vaggar fram så där. Förstår du skillnaden? Vill jag i första hand att han ska följa med in i rummet? Eller är det viktigare att buketten ligger kvar? Buketten är ersättaren till barnet. Du skulle kunna beskriva eller titulera buketten som Donau. Eller Asier. Eller Tom. Du kan faktiskt, vet du vad, ta och kalla buketten för Tom. Faktiskt. Ja, han heter så. Så hette han, ja. Och så var det bestämt. Och så kom det att bli gott och värdigt. Och det kom att sluta cirkeln på historien. Oåterkalleligt. Naivt. Slutet. Historien. Slut. Du kallade på mig, sir. Jag har väntat på dig. Och jag har också gått och blivit väldigt nyfiken, om inte på gränsen till förälskad i vår nyanställda.
Hon med blomväxterna. Ja, hon nya där i blått. Jaha. Nå? Nå? Nå, vad säger du? Stå inte där och titta på mig och vänta på ett slags drömcirkel eller mirakel ska börja och att ett annat ljud som ska för att förvänta. Jag läste boken och jag suddade ut meningen. Det var i sluttningarna och i Spanien som det hände. Och det var på bädden och på överkastet minnet sjönk in och det blev sävligt. Berätta nu i ärlighetens namn för mig vad hon heter så jag kan adressera henne. Berätta nu vad hon heter så jag kan börja prata med henne mer privat. Så som en skollärare gör med sitt barn. Eller ännu bättre, så som ett sorl gör med hela sin omgivning. Eller en fågelfamilj gör med Herrens sol och luften vår skapare. Eller lokomotivet gör med sin räls, etc, etc, etc. Du sa att du var barnkänslig. Ja, herregud. Sen den där med antikerna och det där med travarna med böcker. Usch. Ja, vadå? Usch, i skolmatsalen, du vet. Så som de höll på. Och en gång kom Tommy och Olsson fram med varsitt täcke och liksom... Usch, jag vet inte om jag kan säga det. Säg. Och så tog de täcket och lät all tzatziki, mjölk, morotsriv och lök och så vidare bara åka med full fart in i hans ögon. Alltså... Självklart på locken, men om du kan tänka dig en alldeles varm och i hästkrafternas tecken strålande filt som åker rätt in förbi axlarna och liksom forcerar in all bestick och maten in i hans ansikte. Och då fanns där även minst tre andra barn som bevittnade processen. Det kan inte ha varit nådigt. Nej, lyckan eller godheten visade inte sin nåd. Av respekt för Ville eller Tomio ska jag nu höja mitt skolglas med mjölk och låta skepparkransarna skina i solen, bordsdukarna glittra och mina tankar, ljudade som de nu äro, skrida så som ett sus över hela rummet och ge mening och ge evigheten åt det oeviga så lättvunnas bortgång. Och så vi levde, och så vi lärde. Och så vi såg det goda och vi blev rädda först, men därefter lugnare och stadigare, som på ett hospital, som på en kräftskiva. Jag tog emot det och jag skrattade högt. Vi har tagit våra timmar ifrån er. Vi ska nu låta er göra detsamma för oss. Här, sa den ene. Tag nu en sax och låt dina fingrar klippa av livslinan på den som först ansåg sig ha skapat den med det första. Det var i parkerna den rådslog och det var i parkerna den begravde sig själv. Anna, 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 du tar och du tar. Det är nu din tur att ta tillbaka och luckorna som ges, de tas även ut ur skrinet som ditt samvete har skapat. Jag var en bödel av min egen sort. Jag tog ditt eget skrin och jag lagrade det på nytt, på den skyddade platsen. Låt aldrig livlinorna, ännu desto mindre vattendelarna, stanna kvar. Bryt aldrig och låt inte dig heller luras av ett ansikte inuti en perm. Du var snarlik. Agnes kom in i rummet. Du var snarlik. Måltavlorna siktade sig längre och längre fram. Du var vänlig. Och fönsterglaset är så tjockt. Jag provocerades aldrig till att nå den nya gränsen. Jag kommer aldrig nå ut. Jag kommer aldrig veta något klassiskt. Jag kommer aldrig bubbla eller förstå Nikolaj. Du är välformulerad. Det håller på att hända.
Det är det jag håller i. Deltagarna, de är inte tillräckligt bra. Det är en modell, den är uppbyggd av olika människor. Människor som så i en blandning. Låt oss föreställa varandra. Många, många år av det mesta. Vilka ska jag skriva upp när jag skriver texten om mitt liv? Det var inte jag som valde. Du får inte heller tro att det är någon som väljer. Du måste lita på din inre kraft och komma ihåg att hur mycket pengar du än har kommer du inte att ske. Ett träd som faller i första hand, det kommer aldrig ges tillåtelse. Inte ens den röda eller svarta blomväxten kommer att ge sitt ansiktes bedömning. Du måste vänta, du måste se på skogarna. Du måste ge dem lite tid så de kan växa och bli frodiga. Du har ett ansikte, du har det bredvid dig. Du har den blåa och den röda. Och det var inte dags för dig just nu. Det var hennes, det var hennes. Det var en svinstia och den var liknande. Och du kom aldrig att bli liknande. Det var ditt djur, det var ditt läte. Det var skjortorna du vek i högar. Vek tillbaka och vek ihop och lät aldrig dem gå till spillo, till spillo. Det var alltid spillo. Det var till spillo. Det var till spillo. Tårarna som rann tillbaka. Dina vänner var inte kvar när du kom tillbaka. Andningen, den följde med i tårarna. Rullarna som rullades ut, det var inte tårarna. Mapparna och mapparna, de var kraftigt försedda. De hade inte tagit Anna. De hade låtit henne vara. Tåra Arna, de kom inte tillbaka. Är det inte hemskare att bara allting pågår som det alltid gjort?